Vi pratade lite innan jag, Helena, här, hur var när man gick i grundskolan i Dalsland? 70-talet, 60-talet, 70-talet, samma. Det var inte så himla många som inte kommer från Dalsland. Det var någon från Bohuslän. Jag tror det var någon från Iran också. Mina klasser på Handelshögskolan har minst 30% av elever inte födda i Sverige. De absolut bästa tenderar att vara sådana som är födda i Sverige men föräldrarna är födda någon annanstans. Speciellt om föräldrarna kommer från Iran eller Kina. Och jag tror att på många gymnasier och grundskolor så är det ännu större skillnader. Eller hur? Så vi påverkas av de här grejerna. Olika arbetsmarknader, nya typer av kunskaper som behövs. Det finns olika regler som vi måste förhålla oss till och ungdomarna måste förhålla sig till. Och så har vi den här migrationsförändringen. Samtidigt är världen jättekomplext. Allt är ihopkopplat. Vi kan sitta och prata med våra släktingar och barn på andra sidan världen. De åker ut och gör praktik och studieresor. De kan fundera på ett jobb i Australien redan när de är 17. Man kan fundera på de här grejerna hänger ihop. Vad är det som vållar vad? Alla de här grejerna är saker som ungdomar måste förhålla sig till. Och även förhåller sig till. För dem är det här naturligt. De som går i skolan nu, de är digital natives. För dem är det mer naturligt att vara uppkopplad än att sitta och meta, så som jag tycker är roligt att umgås med mig själv ibland. Det är mer naturligt att tänka på Beyoncé än det är att tänka på Stefan Löfven. Kan du tänka dig? Ja, kanske fler som tycker så. Det här skulle ju kunna vara jättebra, eller hur? Ungdomar är ju härliga. Hur många här umgås med ungdomar, undervisar ungdomar? Har ungdomar hemma? De flesta. Ibland känner man sig lite som en ungdom själv, eller hur? Det är nästan den bästa känslan. Det är därför jag tycker det är väldigt trevligt att umgås med barn och ungdomar. Man känner sig yngre och mer kreativ. Nya plantor som planterar, som växer. Om man har undervisat några år så brukar man tänka att ja, jag kanske kan hjälpa till lite här och ta bort lite ogräs och vattna lite, men egentligen så sköter den här plantan väldigt bra själv. Frågan är hur mycket kan man göra? Det är kanske så att vissa plantor trivs bättre ihop, vissa plantor behöver lite bättre stöttning. Vissa andra plantor ska man låta bli att liksom ge för mycket stöttning eller instruktioner eller hälla gödningsmedel på. De klarar sig väldigt bra själv. De här plantorna vi sätter, ungdomarna och idéerna som växer ur ungdomarna, det är framtiden. Det är där framtiden kommer. Framtiden kommer inte vad vi säger åt dem. Det kommer inte vad Stefan Löfven eller hans företrädare eller efterträdare säger att de ska göra. Utan innovationerna kommer ur unga människor. Och ska vi se till att få fler innovationer, oavsett om det handlar om nya sätt att bandagera och rädda folk i sjukhuset, nya sätt att undervisa, bygga nya spännande mobilappar så man kan lyssna på musik och jag vet inte vad med. Allt det kommer ur människors uppfinningsrikedom. Är det någonting vi ska värdesätta och försöka uppmuntra, då tycker jag det är den uppfinningsrikedomen. Och det kan man göra. Det måste vi göra. Och det är också en del av vårt uppdrag tycker jag, om man ska jobba som lärare. Inte bara det här med att sätta betyg, utan också tillåta lite svängrum i vad elever tillåts göra. Man skulle kunna säga att det är ett stort paradigmskifte. Att de här företagen som vissa av våra ungdomar startar är väldigt annorlunda och konstiga. De har att göra med databaser och självstyrande bilar och massa mobilappar och konstgjorda pengar. Ja, så kanske det. Eller så är det liksom som det alltid varit. Min chef Karin Holmqvist på Handelshögskolan, hon brukar säga att varför är det ingen som fokuserar på där det verkligen finns pengar att tjäna? Coola, snygga saker för de som är 65 plus. Karin är 66 nu och vägrar gå i pension. Varför finns det inte jäkligt snygga rullatorer där man kan sätta in sin kaffelatte där, sin mobil där? Jag vill gärna ha den i grön. Kanske någon som vill ha den i rosa eller någon annan gredelin färg. Att vi blir mycket, mycket äldre och vi kommer leva och vara pigga. Långt äldre än 65. De som går i skolan idag, de som föds idag, de kommer leva och vara pigga ännu längre. Varannan flicka som föds i Sverige 2014 kommer leva längre än 100 år. Varannan. Det kanske är ett gäng som kommer leva till 120, 130.
Vad kommer de att göra i framtiden? Hur kommer de att köra bil? Hur ska vi se till att hålla dem pigga? Det kommer komma många nya spännande innovationer. De innovationerna är viktiga, för innovationerna driver ekonomin. Och här finns en stor och viktig poäng att komma ihåg. Det är inte alltid de som säger att jag driver firma som driver ekonomin. Själv så tycker jag det är väldigt trevligt att driva firma. Jag har gjort det i olika tillfällen i mitt liv. Det är ofta så att de som har en enskild firma eller ett aktiebolag och anställer sig själva jobbar mer, men de är sällan sjuka. De rapporterar mycket högre arbetslivstillfredsställelse. De trivs mer med sitt jobb och med sig själva. Det här är liksom starka psykologiska och psykosociala positiva effekter av att bli entreprenör. Man kanske helt enkelt är trött på chefen och vill bestämma själv. Men det här med att driva firma innebär inte nödvändigtvis att man är entreprenör, eller hur? Vad är en entreprenör och vad innebär det att driva firma? Vad säger du? Entreprenör för mig är att man hittar på lite nya saker och sånt. Så det kan vara även inom befintligt företag som behöver vara entreprenör eller intraprenör eller något sånt. Kan man vara entreprenör i skolan? Hoppas jag. Tänker alla spännande lärare som hittar på nya spännande saker. Det har gjort någon gång, va? Då är man lite entreprenöriell. Eller att man som chef kanske vågar ändra lite och utmana lite. Hitta på ett nytt system kanske. Var entreprenör som rektor. Tänk ha det på fysikordet, va? Entreprenöriell rektor. Det hade varit spännande. Så att vara entreprenör, det är oftast någonting som man tänker är positivt. Man är innovativ och så vidare. Visst, det kan gå åt helsike, det har vi pratat om tidigare. Men de här innovationerna, idéerna, oavsett om det är en manick eller om det är att man vågar utmana sig själv och omgivningen lite genom att göra någonting nytt. De är det som driver världsekonomin. Världsekonomin drivs mindre och mindre av det jag lärde mig på Handelshögskolan och det ni kanske kommer ihåg, va? Pengar, arbete och mark, land, labor, capital. Man ska sätta ihop de här, eller hur? Köpa stora gårdar, få folk att plöja, investera pengar, bygga fabriker. Det där är såklart fortfarande viktigt, men med allt mer avtagande effekt. Visste ni att Sveriges två största tjänsteproducerande företag heter SKF och Ericsson? De gör inga manicker för att tjäna pengar. De gör manicker för att ge bort eller sälja till andra kunder utan någon vinst. Och sen så säljer de tjänster, hur man kan använda de här manickerna. Så innovationer och idéer är det som driver världsekonomin. Det ser man på den här bilden till exempel som visar inkomster i olika länder. Varje plupp här i ett land. Och hur många företagare det finns. Här ser man en negativ korrelation. Det betyder att länder som har få företagare oftare har högre inkomster. Här finns europeiska länder. Här finns afrikanska länder. Det här är en annan bild. Här är på y-axeln. Rika entreprenörer. Sådana som är snuskigt rika. Som äger 1 miljard. Riktiga kapitalister alltså. Men inte sådana gamla tråkiga kapitalister som man har på Handelshögskolan. Inga sådana Wallenberg och Söderberg och Persson och sådana här. Utan sådana som har startat någonting och drivit upp det själva. Förekomsten av sådana här personer, det är inte så många, eller hur? Så det är 0,5, 1... Det här är per miljon invånare. Det har en direkt positiv korrelation mellan ekonomisk tillväxt. Så med andra ord, vill vi ha ekonomisk tillväxt så ska vi uppmuntra sådana innovativa idéer och se till att det kan bli stora växande företag. Då får vi sådana här Spotify och liknande. Förlåt? Oj, oj, oj. Sverige ligger någonstans här. Inte så bra. Vi har 8-10% företagare, men vi har ganska hög tillväxt, eller hur? Det är bra. Här ligger vi lite lägre. Jag kan inte, det är någon i den här europeiska gruppen. Det som är intressanta här, och vi pratade om rankings här innan, det är inte att jämföra Sverige med massa andra länder. Eller säga, åh, nu är vi lite bättre än norrmän, eller åh, vi är så mycket sämre än koreanerna, de är så himla bra, både i skolan och starta företag och alltihop. Det intressanta är, tycker jag, att tänka på Sverige idag. Sverige igår och Sverige hur det kanske är i framtiden.
Både när man tänker på vad vi jobbar med, hur vårt skolsystem ser ut och vad folk lär sig, och även hur vårt näringsliv ser ut. Det ser väldigt annorlunda ut idag än för bara 20-30 år sedan. Det finns mycket saker vi kan vara stolta över. Det finns saker som vi kanske behöver jobba lite mer på. Så kan man fundera på hur det blir i framtiden. Tänk om man undervisar via bara sådana här manicker virtuellt. Jag tror tvärtom. Jag tror att det personliga mötet kommer att bli än viktigare. Det kan man se på en sån här bild. Här. Det här är en berömd undersökning som gjordes i Oxford förra året. Och sen SES har visat. Det är hur stor sannolikhet är det att du blir utbytbar mot en robot. Givet att du har ett visst yrke. Det här är bra nyheter äntligen om man är lärare. Om man är yogatränare eller psykoterapeut, då är det fantastiska nyheter, för du är helt obytbar. Det går inte att byta ut dig mot en robot. Om man är ekonom så är det lite sämre nyheter. Det är ganska lätt att byta ut en ekonom mot en robot. Vad gör en ekonom? Sitter och räknar, eller hur? Enkla arbetsuppgifter. Stanserar papper och gör budget. Det kan en dator göra ganska bra. Problemet är att en dator kan också odla mark, svetsa, sätta ihop saker. Det finns många yrkesgrupper som riskerar att datoriseras. Och vad gör vi då med de här framtidens yrken som syokonsulenten visar i nian, eller hur? Det här och det här borde ni satsa på. Du borde satsa på det här yrket. Men tänk om det yrket inte finns. Då kan man tänka på vad Picasso sa. Datorer är helt värdelösa. De kan ge en massa svar, men de kan inte ställa frågor. Som konstnär vill jag provocera och ställa frågor. Och jag tycker att det är det som är kul med att undervisa. Det är inte att föreläsa och mässa en massa, utan det är vad som hör om folk frågar om. Och framförallt att få folk att tänka lite annorlunda, eller hur? Om en elev ställer en riktigt klurig fråga som man själv kanske inte har svaret på. Det är jätteroligt om man lär sig någonting själv och förhoppningsvis kanske eleven. Så det finns någonting viktigt i Picassos idéer som också gäller för arbetsmarknaden. Det är att alla yrken kommer bestå mer och mer av kreativt ifrågasättande. Är det någonting vi lär oss i den svenska flumskolan så är det kreativt ifrågasättande. Det är en bra grej. Visst, det kanske är bra om man också kan matte och engelska och språk och lite sådana här grejer så man kan liksom använda det här på något sätt. Men att ställa frågor, att komma med nya idéer, är sånt som leder till innovationer, och det är det som behövs idag och framförallt i framtiden. Det här är två stora storföretag. Det här företaget är trevligt. De gör kläder som lätt går sönder. De har en trevlig grundare som betalar massa skatt och betalar också min lön. Han tycker vi om. Det här är företag som mina elever vill jobba på. De skiter i de här företagen. Tycker det är jättegammalt och jättetråkigt. De vill jobba på de här företagen. Vilka företag tror ni anställer många människor? De till vänster eller de till höger? Ja. Det är inte frågan om liksom 2 mot 1 eller 10 mot 1. Det är frågan om 100 000, 400 000 eller 200 och 400. Så himla oviktiga är de här gasellerna om vi tittar på jobbskapande. Det är väldigt många ungdomar som vill hålla på med det här. Och det är väldigt många spännande innovationer som lanseras. Men det finns väldigt få jobb i de här. Så vad ska vi göra då? Alla kan inte liksom jobba med de här apparna, eller hur? Det låter jättespännande, men det är väldigt få. Sådana här teknikföretag kan inte alls lösa problemen som samhället står för. Nya svenskar som kommer hit och vill ha uppehälle och sysselsättning. Ungdomar som tar examen och söker efter ett jobb. Det är inte så många som får plats i de här jobben. Det finns inte så många jobb där. Det finns olika idéer man kan hitta på. Man kan fundera på Tyskland som har experimenterat med både utbildningsväsende och arbetsmarknad. Man kan titta på Australien. Man kan titta på Israel, Turkiet, som också gjort spännande former. Och man kan titta på Sverige som har gjort en del spännande vad gäller entreprenörskapsutbildning och entreprenörskapsträning. Och det är det jag tänkte prata mest om.
Jag har skrivit en artikel som heter någonting jättetråkigt, The Impact of Entrepreneurship Education in High School on Long-Term Entrepreneurial Performance. Man kan kalla det någonting roligare. Practice makes perfect tycker jag är en rolig titel. Övning ger färdighet. Övning ger färdighet. Inte utbildning ger färdighet. Här står det entrepreneurship education. Men jag tror man kanske skulle säga entrepreneurship training istället. För det finns någonting med den här grejen att starta och driva ett företag som jag tycker att jag gör det speciellt. Och som gör det som en intressant och viktig erfarenhet. Jag tycker alla skulle ha rätten att få prova på. Inte för att det är så himla vackert och spännande att göra företag. Visst, det kan vara jobbigt, eller hur? Ibland går det dåligt också. Men för att man lär sig ett visst antal saker som man inte lär sig genom att läsa böcker. Eller delta i ett seminarium. Linköpings universitet grundades ju på en filosofi om problembaserat lärande. Problembaserat lärande fungerar väldigt bra vid vissa typer av frågor. Mindre bra än andra typer av frågor. För mig så handlar entreprenörskap egentligen bara om problembaserat lärande. Det är väldigt svårt att läsa sig till hur man ska hitta på en ny idé. Den bara kommer, eller hur, när man söker. Det är också väldigt svårt att läsa sig till hur man ska anställa någon. Eller liksom få trevliga farbröder och tjejer och pojkar och flickor att köpa den här idén. Man måste prova. Hej, det här är Manik. Vill ni ha det här? Man måste försöka göra saker och det är därför entreprenörskap är speciellt. Entreprenörskap är någonting som man bara lär sig genom att prova på. Och därför är det också intressant att undersöka de som provat på entreprenörskap tidigt i sin karriär eller redan under utbildningen. Är det bra eller dåligt? Hjälper det i en studie? Hjälper det en på arbetsmarknaden och så vidare? Är det bra på kort sikt? Är det bra på lång sikt? På högskolan så har vi gjort massa utvärderingar om det här. Det är jättepopulärt att gå sådana entreprenörskapskurser på Linköpings universitet, på KTH, Chalmers, Handelshögskolan. Alla har sådana entreprenörskapskurser. Problemet är att de är så korta, eller hur? En högskolekurs är ett halvår, max, ofta bara 2-3 månader. I bästa fall så kanske man kan skicka en enkät eller ringa eleverna efteråt och så kan man säga att jo, men jag lärde mig nog någonting. Eller om man är lite mer ordentligt så kan man jämföra två grupper. Någon som gick en sån här utbildning och någon som gick ett annat. Kan man säga att jo, men de som gick utbildningen lärde sig på ett annorlunda sätt. Lärde sig något nytt och så vidare. Vad man inte kan göra med det är att se. Men okej, har det någon effekt på lång sikt? Och det lyckades vi göra i den här artikeln. Är det någon som sett den här filmen? Återträffen? Du gillar inte den? Nej, jag har inte sett den. Är det någon som gillar den här filmen? Lite otäck, va? Den är läskig, eller hur? Otäck. Tänker om man skulle åka tillbaka i tiden och träffa sin gamla gymnasieklass. Är det någon som gjort det förresten? Återträff. Trevligt? Ja. Ibland är det så väldigt trevligt. Man får ett samtal av någon kompis eller gammal kompis eller kompis till en kompis som ska ha en återträff. Så drar man ihop ett vilt gäng. Så sitter man och spekulerar lite innan. Hur ska det bli? Hur gick det för den här tjejen från Högsäter som alla tyckte var så här cool. Är hon så här cool? Eller tänk om hon liksom är arbetslös nu eller har ett skittråkigt jobb. Tänk om hon är tjock och ful. Vad skönt det skulle kännas när man själv gick där och inte fick sommarjobb och man var kort och finnig. Liksom. Man vet inte hur det ska bli när man åker på de här återträffarna. Och vi har skapat en fiktiv återträff. Vi använder registerdata att följa 3 årskurser som gick programmet Ung Företagsamhet, som på engelska heter något jättekrångstigt. Junior Achievement Young Enterprise, JA. Jag tycker UF låter mycket lättare. Men det här var i alla fall 3 kohorter. Ironiskt nog sådana som gick i gymnasiet ungefär när jag gick i gymnasiet. Och vad som hände med dem upp till 17 år senare. Varför är det intressant? Jo, då är man ju plötsligt vuxen, eller hur? Lite gråhårig, lite hänger lite, men man har också jobbat väldigt länge, man har lärt sig saker. Och man kan titta tillbaka och reflektera, var det här vettigt eller inte? Och vi som forskare kan studera, men har det hänt någonting?
Och det här har vi gjort lite som ett experiment. Om ni någonsin sett någon av de här filmerna. Det här är också en lite så här otäck film. The Matrix. Det här är en trevligare film. Sliding Doors. Den är fin, va? Ja. Någon har sett den filmen? Kommer ni ihåg vad som händer? Hon är himla bra. Gwyneth Paltrow. Hon ska liksom hem till pojkvännen med tunnelbanan. Och så stängs dörren så hinner hon inte med. Och så delar sig filmen. Som en liten bok så här. Så man följer två olika historier. En historia så hann hon med hem. Och en historia så hann hon inte med hem. Och så blir det helt annorlunda. Så det här är lite som ett tankeexperiment. Hur hade livet varit om Gwyneth hann med tunnelbanan och slapp allt det hemska som var i filmen? Ja. Eller hur hade livet varit om man valde det blåa istället för det röda pillret i den här otäcka filmen? Hur hade livet varit om man kunde åka tillbaka där, säg, tvåan i gymnasiet när man satt och svettades och jag kanske borde söka till högskolan ändå. Eller jag kanske borde prova på det här jag gjorde. Kanske skulle försökt få det här sommarjobbet jag inte fick. Eller liksom prova på den här sporten. Eller bjuda ut den här flickan. Vad det nu må vara. Tänk vad livet hade varit annorlunda kanske. Och det vi fokuserar på då i den här utvärderingen är såklart. De som gick ung företagsamhet. Och de som inte gick ung företagsamhet. Skiljer sig åt. Tänk om man kunde backa tillbaks bandet. Och säga att nej, det här var skit. Jag skulle inte gjort det, jag skulle gjort något annat. Spelat handboll och blivit världsstjärna. Eller fastän att jag inte gjorde det som var så kul. Tänk om jag hade kunnat gå tillbaka i tvåan i gymnasiet och göra det som mina kompisar gjorde. Också få starta och driva en firma. Det kanske hade varit väldigt roligt och lärorikt. Varför är det här viktigt? Jo, det finns en ekonomisk metod som heter propensity score matching. Som man använder i medicinska utvärderingar. Det använder man, det är väldigt viktigt om man vill titta på till exempel olika placebostudier och medicin. Men inte kan liksom lotta ut medicin för att det är farligt. Till exempel om man ska utvärdera saker som alkoholmissbruk och narkomani bland gravida. Då kan man inte lotta ut liksom knark, eller hur? Det är livsfarligt. Men det är också viktigt om man ska utvärdera saker som till exempel arbetsmarknadsåtgärder. Nu gick det åt helvete här. Nu lägger vi ner Linköpings kommun. Vi blir arbetslösa. Och universitetet. Så jag är också arbetslös. Hur ska vi hitta något nytt att göra? Vi tar den här lilla kassan vi har sparat då. Och så säger vi att ni får utbildning. Ni ska nu bli yogatränare. Och ni andra får någonting annat. Ni får starta eget bidrag. Ni ska starta en firma. Vad är bäst? Ja, det måste ju AMS komma på, eller hur? Du använder man så här metoder. Att man säger så, vi kan liksom inte jämföra det här. För tänk om du är en fantastisk yogatränare och du är en fantastisk entreprenör. Då vet vi inte om det var den här utbildningen som gjorde er till så fantastiska. Eller om det bara var liksom era egenskaper från början. Då använder man den här metoden som ett kvasi-experiment. Att man tittar på två personer som är så lika varandra som möjligt. Men det är bara en som fått den här medicinen. Och i det här fallet så heter det då medicinen ung företagsamhet. Det här är speciellt viktigt om det är så att medicinen är frivillig. Eller hur? Man vill inte tvinga någon att göra sådana här saker. Man ska inte göra det. Men man vill ändå utvärdera om det är bra eller dåligt. För det tar tid, det tar resurser, det tar engagemang. Och då vill vi veta så här, men vad är bra och vad är dåligt? Kan vi förändra eller förbättra? Kan vi byta ut någonting? Vad gäller utbildning, arbetsmarknadsträning och så vidare. Och då använder man så här metoder. Och vad vi gjorde helt enkelt är att vi tittade på gamla avgångsklasser. För de här finns då i Statistiska centralbyråns arkiv. Där vi har betyg, vi har utbildning, vi har data på vad föräldrar gör. Vi har data på om man är man eller kvinna. Om man gick till högskolan eller inte. Om man är född i Sverige eller utomlands. Många sådana här saker som vi vet påverkar vad individer hamnar på arbetsmarknaden. Och så ska vi tänka oss att då måste vi hitta två personer som är så lika som möjligt. För att kunna utvärdera om det här med UF är en bra grej eller inte. Så för varje person som gick UF ett visst år i de här tre avgångsklasserna, 94-96,
så letar vi via en algoritm en person som är så lika som möjligt på de här och ett antal andra bakgrundsparametrar. Och så jämför vi då. Okej, vem gick det bäst för? Gick det bäst för den som gjorde det här eller någonting annat? Tittar man på vanliga statistiska kurvor, och det här är då de som gick UF 94 som tar examen 96 och sen följer vi dem på arbetsmarknaden, då ser vi att de startar inte alls oftare företag än de som inte gått UF. Så här ser det ut. Men det säger inte UFs egna enkätundersökningar. Ja, sen händer det någonting, eller hur? Men vad kan det här bero på? Varför är det så här och sen så är det, händer någonting här uppe? Ja, det är väldigt bra, väldigt bra. Du pratar om det som ekonomer kallar för tidseffekter. Att det händer någonting i omvärlden. Typ det var en stor kris eller det kom något bidrag eller det kom något datortek eller sånt där. Det är en del av svaret, men det finns en annan viktig del också. Det är vad vi kallar kohorteffekter. Vad gör de flesta när de tar examen? Vad gör man om man tar examen från Dalsland och vill bort därifrån så fort som möjligt? Man söker till en högskola. Eller hur? Man söker till en högskola, till exempel Linköpings universitet. Och så går man på högskolan. Och på högskolan, då pluggar man ju. Då startar man inte företag. Då har man inte gått in på arbetsmarknaden än. Så att det är först när de här personerna har gått ut från gymnasiet, vissa har gått UF, sen går de i högskolan och sen börjar de jobba. Som anställda eller genom att starta firma. Det är då det händer någonting. Och det visar också hur vikten av att ha sådana här långa tidsserier om vi ska utvärdera någonting. Det är också lite spännande, lite otäckt. Det som vi gör som lärare kan ha en stor effekt. Men vi vet inte om effekten kommer nästa år. Att eleverna får bättre självförtroende. Att de söker det här programmet istället för det programmet. Eller om det är någonting som kan ha effekt om 10-20 år. Men det kan det. Det kan ha effekt om 10-20 år. Och det ser vi här. En viktig fråga tycker jag då. Okej, men är det bara så att eleverna blir så himla upphåsade i det här entreprenörskapet. De tycker det är så roligt som startar firma. Oavsett vad. Men det går som för mig. Det går ingen bra. Man får lägga ner firman. Det är inte så roligt. Så en viktig fråga är ju om det går bra eller dåligt. Är det så att UF bara uppmuntrar till företagande så alla springer ut och startar massa småfirmor? Eller är det så att man också lär sig någonting praktiskt av det här som gör att man blir en bättre företagare? Och vad som är en bra eller dålig företagare kan man diskutera. Det finns massa olika mått på det och det är det tråkigaste måttet har vi använt. Vad skulle ni själva tycka är bra mått på om man är en duktig företagare? Skittråkigt, eller hur? Ja, många företagare jag pratar med, de säger inte alls det. Vet du vad de största motivationerna hos företagare? Det är inte pengar. Pengar brukar komma på femte plats. Att bestämma själv, ja. Det är väldigt viktigt. Att kunderna är nöjda brukar komma väldigt högt. Du vet det här, man får klappa axeln att någon ringer och säger det här var en jävla bra grej. Att få realisera en idé brukar också komma väldigt högt. Att man liksom har fått skapa någonting som inte fanns innan och se att det blir förverkligas. Men om vi är tråkiga ekonomer och ska prata med Anders Borg eller Magdalena Andersson och utvärdera det här, då måste man titta på arbetsmarknadsposition. Och en viktig grej i det är då vad man tjänar. Vad vi gör då är helt enkelt att vi gör olika regressionsmodeller. Där vi tittar på de här UF-erna som treated. Treated är alltså att de har fått den här behandlingen. De har fått UF-pillret. Du fick UF-pillret. Du fick en blått piller, någonting annat. Säg en språkkurs eller någonting helt annat. Och då tittar vi både på sannolikheten att bli företagare på lång sikt och om man tjänar pengar. Och vi hittar ganska stora effekter. Effekten är så stor att jag tycker det nästan blir skumt. Eller hur? För om man tittar på vad vi gör på högskolan, där vi försöker liksom lära folk verktyg, speciellt på ekonomiutbildning, hur man ska liksom driva business. Man vet att de här verktygen ofta har ganska lite effekt, mer så perspektiv och kritiskt tänkande, men man försöker uppmuntra. Men om man kunde göra någonting som gör att folk tjänar 10% mer,
16-17 år efter examen. Då hade det varit ganska coolt. Tänk själv, om att man har åkt tillbaka i tiden till sitt gymnasiala jag och kunnat ge lite goda råd och säga, om du gör det här, lilla Kalle, då kommer du tjäna 10% mer, det är alltså 1,5 års månadslön. Det vore rätt fett, eller hur? 1,5 månadslön skulle sitta fint i november om man vill åka iväg någonstans. Och då är alltså, för de som startar firma, då har det väldigt bra om man har gått en sån här UF-program i gymnasiet. Det är inte så att de här firmorna överlever längre. De läggs ner lika ofta som andra firmor. Det förklarar jag egentligen med att överlevnad är ett dåligt mått. Om man tänker sig att entreprenörer vill förverkliga en idé, de är mycket lustdrivna, de vill gärna tjäna pengar, men det är sällan på topp. Då pratar vi också kompetenta och kreativa människor. Det är klart att om det går dåligt så kan man gärna ta ett kompetent och kreativt jobb istället, eller hur? Så det som är viktiga här är att det liksom startas företag, att företagen växer. Anställa andra kan också vara så här bra utfallsmått. Men inte nödvändigtvis att de överlever länge. Det intressanta här tycker jag att från att man då tar examen någonstans 96-97 så uppkommer de här effekterna långt senare. Och att de hänger kvar. Det är lite häftigt. Ja, jo, vi ser indikationer också på att man tjänar mer på arbetsmarknaden, man blir oftare befordrad, men de effekterna är inte lika stora. Man kan fundera på vad är det som är bra med en sån här utbildning, varför är det bättre än någonting annat. Jag spekulerar lite i det här genom att fokusera på vad är det man lär sig i en sån här utbildning då, som är problembaserad och som görs egentligen som en liten sidoverksamhet i skolan. Och det här är en undersökning gjord av professor Miriam från Prag i Köpenhamn. Som inte studerar UF men studerar ett liknande program. Så det finns många sådana här program över hela världen. Och här studerar de sådana här program. Men istället för att titta på folks lön så kör de psykologiska tester på ungdomarna före och efter programmet. Och bland annat så tittar de på saker som självförtroende, self-efficacy, risktagande, att man är social, att man är uthållig, motiverad, att man kan analysera, att man är proaktiv. Och om man tittar då på en treatmentgrupp, de som går ett sådant här program, och en kontrollgrupp, de som inte går ett program. Så hittar man ett antal faktorer, till exempel självförtroende, risktagande, uthållighet, analytisk förmåga och proaktivitet. Som faktiskt ökar med det här. Det här är någonting som utbildningsvetarna och nationalekonomer brukar kalla för icke-kognitiva egenskaper. Alltså man kan se det om man observerar det. Eller hur? Man kan se vilken elev som kämpar och skriver. Man kan se på en atlet, säger Zlatan, som kämpar och tränar och sådär. Men det är liksom rätt svårt att mäta. Det är rätt svårt att mäta någonting som uthållighet. Samma sak med motivation och självförtroende. Alltså det märks om någon har bra självförtroende eller inte. Men det är också lite svårt att veta hur ska jag utbilda i självförtroende. Ja, men kom igen nu. Liksom, tro på dig själv. Du kan det här grabben. Alltså det blir lite fånigt. Men vad vi ser är att sådana här typer av program där man jobbar med problembaserad inlärning. Eleverna får själva formulera en idé. De får stöttning att exekvera den idén i grupp. I grupp övar man också såna här förmågor. Att man jobbar med andra. Att man får övertyga andra och liksom får leda dem eller bli ledd. Så det blir ett kommunikativt moment. Det främjar såna här egenskaper. Och jag tror att det är de egenskaperna som är viktiga. För att det är sådana typer av egenskaper som premieras på arbetsmarknaden. Inte bara om man driver firma. Utan också om man liksom är anställd, om man är chef. Vem vill ha en chef eller en anställd som är liksom, inte har något självförtroende, är helt asocial, väldigt dålig uthållighet som ändrar sig hela tiden, omotiverad, inte kan analysera, är lite passiv. Det låter inte så himla sexigt, eller hur? Men det här är saker som är väldigt svårt att lära ut liksom, i ett skolbänksformat. Men det går att lära ut.
Jag tror att vara med i en lagidrott är en sån här annan typ av aktivitet som kan förbättra såna här egenskaper. Yes. Är det borträknat helt effekten av att de har valt det själva? Ja. Exakt. Det här är det stora problemet, och det är därför jag hade den här konstiga bilden om den här metoden och så. Det här är Miriams studie. Här har hon helt enkelt lottat. Det är väldigt svårt att göra. Vi vill liksom inte lotta ut utbildningsprogram till våra elever. Man kan göra sådana här studier på till exempel väldigt populära utbildningar som läkarutbildningen, psykologlinjen eller sånt här. När det söker så många elever att det finns väldigt många som har exakt samma betyg, och så blir det lottning på slutet vilka som kommer in eller inte. Då finns det lottningsmoment, och då kan man göra så här utvärderingar. Vad vi gjorde, det var ju helt enkelt att vi hade ju ingen möjlighet att lotta, för att jag menar, jag gick själv i gymnasiet här. Eller hur? Jag var inte forskare då. Och vi, året var 2010-2011 när vi gjorde den här studien. Så då fick vi gå tillbaks och använda den här metodologin. Så man alltså matchar ihop två stycken personer. En som valde att gå och en som valde att inte gå. Men båda hade liksom möjligheten och hade liksom ungefär samma karaktäristika. Visst, det är möjligt att det kan finnas något personberoende, någon sorts genetik eller psykologi då, som vi inte har mätt här. Det finns andra studier som använder sig av tvillingexperiment som hävdar att så inte är fallet. Med andra ord, vi pratade här innan, Karin, vi pratade om din släkt innan, eller hur? Ja, företagarsläkten, hur ni alla kan massor av andra saker och sånt där. De här studierna gjordes också av professor Miriam, fast hon använde sig av svenska tvillingregistret och tittade alltså på familjeföretagssläkter som adopterade en person eller andra släkter som adopterade, för att liksom kolla här, är det någonting man ärver genetiskt eller är det någonting man lär sig? Och svaret är det senare. Man då, entreprenörskap är någonting man lär sig, antingen genom att växa upp en företagarfamilj så att man liksom lär sig att det här är inte så konstigt, det är bara lite annorlunda. Man kanske jobbar på andra tider med andra saker. Eller att gå sådana här utbildningsprogram då. Det är väl vad vi kallar för experiential learning. Om man har läst Kolb. Är det någon som har läst Kolb? Väldigt populär på högskolan. Så här problembaserat lärande. Så hur som helst. Det finns positiva arbetsmarknadseffekter av sådana här utbildningsprogram. Ta tid för de här effekterna att materialisera sig, men de är väldigt starka över tid. Och den troliga förklaringen ligger i att den övar upp sådana här icke-kognitiva egenskaper. Egenskaper som är svåra att lära upp i skolbänken, men som är viktiga. Jag tror att sådana här icke-kognitiva egenskaper kommer bli än mer viktiga på arbetsmarknaden. Och att framförallt vissa grupper har mer nytta av dem än andra. Till exempel grupper där det är svårt att dokumentera sin kunskap. Nu tänker jag på hantverkare. Jag tänker på de som jobbar med som praktiska saker. Jag tänker med de som har yrken som måste vara som självstartande. Där man liksom inte har en manual eller en arbetsbeskrivning. Man måste själv hitta på vad man ska göra. Då är sådana här typer av egenskaper antagligen ännu viktigare. Man kan fundera på andra typer av insatser och program och sånt som håller på med det här. Det här är ett program jag själv var med och startade för 10 år sedan. Jag träffade tre härliga SIO-konsulenter. Stefan var en, och så var det Marita och en tredje. Upplands Väsby, som klagade på att det är så himla dåligt med prao nu för tiden. Kommunen skär ner, finns inga prao-platser. Skolan skär också ner, så SIO-konsulenterna får typ delad tjänst och jättesvårt att hitta praktikplats ute i näringslivet. Då sa jag att ja, men jag känner en massa studenter som du är företag. Kan vi som inte eleverna få göra praktik där? Matchade ihop en 25-åring med en 17-åring. Så vi provade det ett tag. Och det var väldigt spännande. Och såklart i liten skala. Men jag tror att kan man göra sådana här saker. Alltså att elever, oavsett om de är studiemotiverade eller studietrötta. Oavsett om de går i högstadiet eller gymnasiet. Kan få komma ut och prova på att jobba i olika verksamheter. Det måste inte vara liksom plastfabriken eller posten, vilket var jag hade att välja på liksom när jag växte upp. Utan det kanske är liksom lite andra grejer. Det kan vara, jag vet inte, dataspelsmanufaktur eller yogastudio. Andra typer av verksamheter som finns. Bara att man får prova på arbetslivet. För att då liksom lära sig hur olika saker fungerar.
Sen kan man diskutera vad vi gör det här bäst. Det här är kanske saker som ni inte vill höra just nu, men jag tror att det ger också möjligheter för experimentation och expansionsmöjligheter. De internationella studier som finns visar på att det här är de som lär sig allra bäst av den här typen av utbildning. Framtidsfrön. Mm. Jag brukar säga på Handelshögskolan så tar vi in väldigt duktiga och kreativa studenter. Sen så gör vi dem väldigt fyrkantiga och väldigt tråkiga. Så 4 år senare så kommer det ut väldigt fina, små, välklädda bankirer och konsulter. Men det ligger någonting i det, att med en väldigt liksom strukturerad och prestationsbaserad utvärderingssystem i utbildning, så tvättar man kanske bort lite av den här kreativiteten. Och så finns det också givetvis ålderseffekter och genetiska effekter. Ett barn suger åt sig information, språk och kunskaper på ett annat sätt än en vuxen. Och även, vi kan prata om stora barn, tonåringar. Någon som har tonåringar hemma? Ja, vi pratade om det tidigare. Ni vet hur de suger åt sig andra saker. Typ kompisar, spel. Alltså, det finns mycket som händer i livet. Och det finns olika tidpunkter att göra sånt här. Det här har visat sig ha positiva effekter i gymnasiet. Ännu starkare positiva effekter i grundskolan. Dagis vet jag inte. Jag vet inte om det finns sådana grejer. Men på universitetet finns det inga studier som visar att det finns positiva effekter av entreprenörskapsutbildning. Jag tror inte min chef är här. Det här är typ vad vi håller på med. Det finns inga studier. Inte heller på sådana här program som ges åt vuxna. De som är 30, 40, 50 år och liksom går någon sorts KU-utbildning. Inga positiva effekter. Det finns effekter om man är arbetslös och går en sån här utbildning. Men bara om man då också får finansiellt stöd. Det har man provat i Tyskland. Det är en lite speciell grupp då. Så det här kan man fundera på. Mm? Om du sa att universitetet var kurserna väldigt korta. Mm. Är det så att de inte har hunnit det? Det kan vara så. Eller så kan det bero på hur man strukturerar utbildning. Jag tror ju att entreprenörskap är någonting som är svårt att utbilda i. Om inte omöjligt. Jag tror att det går att träna entreprenörskap. Jag tror inte på idén att man ska ha ett entreprenörskap som ett ämne i skolan examineras. Då måste man liksom formulera en kursplan och strukturera. Man måste ha en lärobok. Liksom. Skit i det. Ingvar Kamprad hade ingen lärobok. Alltså, gå en, så här, häng med ett gäng. Det är en bra gäng som ett UF-gäng där man får mentorer och sånt ännu bättre. Eller som gör det själv. Alltså, det finns en fara då att vi formaliserar alltihop och måste utvärdera väldigt strikta kriterier. Och högskolan är ju den utbildningsverksamhet som gör det här allra mest. Vi ska liksom syfta till reflektion och lärande och perspektivseende. Inte liksom att lära folk att sälja saker. Så, så att det kan vara svårt beroende på liksom hur ens utbildningsportfölj ser ut då. Däremot så finns det ju entreprenörskapspraktik på högskolan. Att det är där man liksom startar någonting vid sidan studierna som tror jag kan vara mycket bättre. Ja. Mm. Det är ju lite UF. Ja. Variant i alla fall. På högskolan. Då får det verkligheten inte på företag och har problem. Mm. Där tycker jag att jag ser när man lyssnar på våra UF-elever när de kliver ut som är 3, 4 och 5 år yngre än redan. Att det är väldigt samma frågeställningar. Jag tycker att de är väldigt jämförbara efter att ha pluggat på universitetet 3 och 4 år. Frågeställningarna när de möter näringslivet eller verkliga livet. Absolut. Det här tror jag är ett generellt problem som samhället står inför. Jag vet inte riktigt om jag gillar terminologin, det verkliga livet eller skolans värld som lärare gärna säger. Liksom, ja, men på universitetet gör vi faktiskt så här. Ja, ni gör så här på kommunen. Ja. Det här är ju, tycker jag, bara ignorant och väldigt självcentrerat. Alltså, det är ju samma värld. Det är samma, eller hur? Och det är väldigt liksom problematiskt om det är så att alla forskare bara gömmer sig så fort det kommer in en politiker eller en näringslivsperson. Som faktiskt händer. Jag vet folk som stänger dörren när det kommer in någon i slips liksom på universitetet. Och skolan är ju samma. Att vi fokuserar på liksom våran verksamhet.
Och kanske tycker man att det är liksom, ja, men det är jobbigt, så ska man ringa någon som kommer och pratar om någonting. Då är det typ någon alkoholist eller någon före detta sverigedemokrat eller någon entreprenör. Eller, ja, du vet, alltså folk som kommer från så här, udda personer från olika miljöer. Det kanske är liksom så att jag menar, de här andra personerna är också en del av samhället och är lika viktiga som läraren. Alltså att man måste ha de här mötena. Och där tror jag att skolan har en jättestor uppgift. Att öppna upp och liksom ha mötesplatser och framförallt olika typer av praktiska inslag. Där entreprenörskap kan vara ett praktiskt inslag. Gärna kanske kombinerat med praktik. Studiebesök. Och då inte att det blir det här passiva. Att liksom, jag kommer in och berättar hur det är som entreprenör. Eller som politiker. Eller som atlet. Eller narkoman eller vad det nu var. En sak till funderar jag på när det här gällde. Jo. Det är om vi kan använda oss av det här. Fast inte för entreprenörskap. Det här vet jag en entreprenör och forskare i entreprenörskap på Chalmers som försöker göra. Han har alltså skapat en app som han vill använda för att gynna elevers läxläsningsförmåga. För hans småsyskon då, som går på gymnasiet, är inte så bra på att läsa läxan. Och han tror att det beror lite på sådana här saker som liksom motivation, uthållighet och så vidare. Så han försöker alltså använda entreprenörskapsträning och se om det kan ha positiva effekter i andra sammanhang. Jag kan tänka mig att när det gäller allting som har att göra med saker som social interaktion, självstartande, grupparbete, målsättning, typ, jag vet inte, teaterverksamhet, politik, lagidrott, då finns det liksom positiva spillover-effekter av alla de här grejerna. Någonting som hade varit jättespännande är att studera folk som har varit liksom lagidrottare, om de är bättre entreprenörer eller inte. Man kan tänka sig många av de här grejerna som vi ser på våra elever, som man engagerar sig själv eller på fritiden eller som skolan ordnar, hur det påverkar liksom arbetsmarknadsförmågan. Och jag tror att vi måste vara lite öppna och våga experimentera. Det kan kanske vara så att det är bättre att skippa liksom en termin av SO och istället gå ut och liksom praktisera i kommunen. Att få veta hur det går till på ett kommunstyrelsemöte. Vad gör man? Vem kokar kaffe? Vem kopierar papper? Hur ser dialogen mellan politiker ut? Det kan vara så att den här fek A, eller vad det hette, den här kursen som man hade, att den också är lite onödig. Det kanske är mycket bättre att försöka starta en verksamhet. Försöka producera någonting och sälja det. Att sen räkna ihop om man har sålt, göra ett bokslut, göra redovisningen. Så att man liksom har gjort de här grejerna som egentligen entreprenörskap handlar om. Istället för att man bara läst om dem. Kanske farligt att läsa för mycket. Det kanske, tänk om det är så att man blir dålig entreprenör om man studerar för mycket. Mm. Det var vad jag hade tänkt prata om. Det var lite allmänt om arbetsmarknaden. Samhällsförändring, entreprenörskap. Och just våra studier om entreprenörskapsutbildning. Som sagt, just nu studerar jag inte entreprenörskapsutbildning. Jag studerar utbildningsinsatser. Vi håller på att utvärdera läxläsningshjälp som är en sån här treatment. Mentorskap som är en annan möjlig treatment. Kan man alltså matcha ihop elever från studieovana miljöer med elever på högskolan. Och se om det är som leder till förändrat beteende från eleverna från studieovana miljöer. Och alla de här studierna finns att läsa på vår hemsida på ios.liu.se.